Hej, Niklas på V-Parts. Idag tänkte jag prata lite om våran felkodsläsare från iCarsoft. Jag tänkte att vi skulle kika lite närmare på den. Så att den kommer i en sån här schysst liten väska. Den har ju såklart kabel då för att koppla in till OBD2-uttaget. Och även då en liten kabel för att kunna uppdatera enheten och koppla in den till datorn. Det ingår fria uppdateringar med den här. Ska vi se här. Kopplar in kabeln här uppe. Nu kan vi koppla in här nere då. Då får vi ström till enheten, så startar den. Och för att få kontakt med bilen då så behöver vi slå igång tändningen. Så stoppar vi nyckeln här, håller in startknappen tills halvljuset tänds. Sådär. Och då kan vi vrida av halvljuset då så att vi har position, så sparar vi lite ström. Ska man göra någon längre felsökning eller ha den här ikopplad längre så behöver vi såklart koppla på en batteriladdare. Om vi börjar med att titta på första sidan här, så då har vi ju felsökning, service, volt, lite andra grejer. Vi har inställningar här då för själva enheten då. Jag har till exempel tagit bort pipljudet som var varje gång man tryckte på en knapp. Om vi går in och tittar på felsökningar då, så har vi enter. Så väljer vi Volvo. Versionslista, det är ju för själva enheten då. Så går vi på, kan man välja antingen val av fordon, väljer man manuellt eller VIN-identifiering. Går vi in på VIN-identifiering och trycker på enter igen. Så läser den ut VIN-numret och så F1 för att gå vidare. Kontrollera här att det stämmer. Gå vidare på OK. Så har vi snabbtest, autoscanning, kontrollenhet och service. Så om vi går på till exempel autoscanning då. Se till att tändningen är påslagen, det är den. Och då söker den automatiskt igenom vilka styrenheter som finns och vilka den kan nå då. Så har vi lite olika här, som till exempel ECM, det är ju motorstyrenheten, ABS, SRS, krocksystemet. Är det någonting specifikt man vet att vi har haft problem med, som på den här bilen har vi precis bytt en parkeringssensor. Då kan vi gå in på parkeringsassistansen, läsa felkoder. Vi hittar en felkod här, bakre vänster yttersensor. Där har vi lagat kablaget. Så då kan vi gå tillbaka och gå ner på rensa felminne. Rensa den. Okej. Och klart. Gå in och läsa felkod igen. Ingen felkod hittades. Vad skönt. Om vi fortsätter ner ser vi lite fler. Parkeringsbroms. Halvljusen. Och även styrenheten för dragkrok då. Så den hittar ju väldigt mycket. Man kan ju även göra en på F2, Quick Erase. Då raderar den alla felkoder. Och det är ju bra om du till exempel håller på felsöker någonting och har problem med någonting på bilen. Då är det alltid bra att gå in och börja med en radering av alla felkoder, ut och provkör bilen och läsa av den igen. Då så har du en färsk lista med bara de felkoderna som är aktuella just nu då. Kan vi gå tillbaka här, lämna, yes. Och gå tillbaka hela vägen till startmenyn. Gå in på service. Kan vi göra oil reset i servicelampan. Parkeringsbroms kan vi också sätta i serviceläge då, så att man kan byta bromsklossar, bromsskivor och så vidare. BMS om man har det. Det är ju sensorn som batteriövervakningssensor. Om du byter batteri på en sån bil med det, då behöver du gå in och nollställa den då. Och ja, massor av olika grejer här då som man kan gå in och göra lite inställningar och ändringar på då. Så där var lite information om den här. Jag tycker det är en liten prisvärd felkodsläsare. Perfekt att ha när man till exempel då ska göra service eller byta bromsar eller behöver göra en felsökning helt enkelt. Du hittar den såklart på vparts.se. Tack för att titta. Ha en bra dag.